Drömläge. Det är lite trångt. Stenberg. Randjelovic. Han löser på returen. Returen. 1-0 Dalkurd. Dalkurds femte träningsmatch för säsongen. Fortfarande obesegrade. Lavan. Säkert avslut. 2-0 Dalkurd. 41 minuten. Ravis Lavan. Gertstrand. Randjelovic. Havad igen. Där har vi trean. 3-0. Ahmed Havad via en Vasalunds försvarare. Ja, han touchade på någon och fick någon...